I'm the fucking samurai. Så, tjena allihopa, Sniffer94 är tillbaka och idag så kör vi lite Half-Life Opposing Force. Det är en ny liten episod av min Half-Life-historia faktiskt. Och vi tänkte, ja, vi kör igång med det här då. Det är en expansion är det vi tittar på idag. Och det jag kanske inte berättade helt och hållet, jag vet inte om jag gjorde igår faktiskt. Eller, gjorde jag nog. Eller alltså på förra historien att man spelade som Shepard, som är då en Black Mesa personal liksom. Han är liksom the official badass eftersom han har den där heavy suit. Men det som är lite intressant här då är att i det här spelet Opposing Force så spelar du som en soldat. Soldaterna kommer, för att det blir ju kaos då i Black Mesa, och då kommer de här soldaterna då och ska röja undan allting, för det är ju en hemlig operation det här som de sysslar med i Black Mesa. De sysslar med alltså man kan teleportera sig och sånt där. Så nu är det då marinernas uppgift att röja undan alla allting som fanns där, släppa bomber och allmänt skapa kaos och döda alla egentligen. Men han som man spelar som är faktiskt ganska snäll. Han man spelar som sa jag att man spelar som Shepard förut? Förlåt mig. I vanliga Half-Life så spelar man som Gordon Freeman alltså. Men i det här spelet så spelar man som Shepard, Adrian Shepard. Förlåt. Det är lätt hänt. Det är många namn att komma ihåg. Men han är ganska snäll, så han tar hjälp av andra Black Mesa anställda. Och man är inte så här som alla andra soldater, för man inser ju ganska fort att det är verkligen kaos här. Det är varken soldater eller någon, ingen kan liksom kontrollera det som har hänt här. Och jag kan lova, jag säger det igen, de där headcrabsen, jag får grova rysningar av dem än idag alltså. Fy fan när jag spelade det. Jag kan säga var någonstans jag fick otroliga rysningar. För man känner sig så jävla ensam och det är så creepy musik här. Åh vad jag ryser till här. Fy fan alltså, jag bara de är så jävla äckliga. De är riktigt jävla äckliga. Så nej, alltså Opposing Force gillar jag jävligt mycket, för jag gillar att spela som soldat liksom. Så det gör allting extra roligt och extra fucking kul verkligen. Alltså det är jätteroligt där att köra genom hinder och allmänt följa historien. För det ens uppgift är ju som sagt att faktiskt döda Freeman då, eller att tillfånga ta han åtminstone. Jag vet inte hur de har tänkt, men det är meningen att man ska döda, att han ska dö liksom. Det är Freeman ska dö. Det är ens uppdrag liksom. Men som sagt, allting spårar ur. Allting spårar jävligt mycket ur. Så ja, återigen, det här är ett riktigt jävla roligt spel. Den här expansionen är otroligt jävla rolig. Den släpptes ett år efter Half-Life. Och det här fick jag med då i min box som jag köpte. Så, men det är förrän nu på äldre dagar som jag faktiskt klarat ut det och insett hur jävla roligt spel det är. Men det är så sugigt att de där save stagesna inte sparas. Det är alltid lika tråkigt och hemskt. För att satan vad jag har kämpat med det här egentligen. Men ja. Så ni får se lite så här liksom, hur det är i början. När man startar spelet så är det liksom så här. Men det händer mycket mer senare. Det blir mycket mer action. Det kommer fan massa weird ass fiender som typ så här allmänt snabba och bara pangar allt. Det är riktigt weird är det. Så det är roligt att slåss mot aliens liksom. Det är otroligt roligt. Så ja, men precis alltså, vill ni liksom köra det här så är det bara att köpa det liksom. Jag vet inte ens om man behöver vanliga Half-Life för att köra det här, men jag tror det. Man behövde det förr i alla fall. Sen vet jag inte hur snabbt tekniken har gått framåt och hur mycket de har ändrat. Men hur som helst, jag tyckte det var kul att vi tittade lite grann på hur Opposing Force är. Och nästa gång blir det Blue Shift. Och då spelar man som en sån här en vakt kan man säga. En Black Mesa anställd som är vakt då, så här som man bär vapen liksom ifall någonting går snett. Så spelar man som sån då. Men det här är helt klart det jag skulle säga är det absolut bästa expansionen av den enkla anledningen att man spelar som soldat helt enkelt. Och det är väldigt rolig story och det är bara allmänt awesome. Så lämna gärna en like och kommentera vad ni tyckte om Opposing Force, så får vi höras med nästa video. Hej då!